Vänta. Okej. Det är, men kolla, det är 1 minut 20 sekunder kvar. Vi har hela dagen på oss. Har vi? Jag tänker också. Jävla stressad. Nej, kör. Nej. Jag är. Okej, hej allihopa. Idag så ska jag och Bianca, för er som inte vet, jag är syster. Vi ska göra en challenge där man ska sminka sig utan spegel på 5 minuter. Mm. No mirror. No mirror. No mirror makeup challenge. Så vi har preppat upp med massa smink här. Så här ser det ut. Så vi har lagt en handduk för att det här kommer bli kaos. Och vi har ju inte, vi har tagit fram det vi tror att vi kommer behöva. Men så här, det är ju fett mycket borstar och grejer som inte finns med, så att vi får ju typ köra fingrar och... Ja. Det här kommer bli kaos. Och sen kommer vi använda samma grej också, så att man går åt helvete. Vi kommer ju behöva hjälpa. Okej, vi kommer lägga larm på klockan. Gud vad nervös jag är. Där har vi lagt 5 minuter, så vi kör 1, 2, 3. Åh, oh shit, jag behöver primer. Fan, du tog inte ens primer. Nej men gud vad det fuskar. Får man göra så? Jag använder inte primer. Jag måste ju blanda. Gud, det här är min spruta foundation. Alltså jag misshandlar Rihannas foundation så mycket, kan jag säga. Kom igen! Oh shit, shit, shit. Okej, vänta. Det här räcker ju inte ens. Nej men gud, det här räcker ju inte ens. Vänta. Fan. Alltså, nu kommer jag bli jättebrun. Alltså, det här är inte ens min färg, Bianca. Fuck. Fan. Vänta, vad har du fel foundation? Jag blir en bajsbrun. Gud, jag är typ grön. Jag är grön. Jag ska ju blanda ut. Åh gud, jag brukar blanda. Alltså, det ser ut som att du ramlat i bajs. Jag brukar blanda 2 foundations för att det ska bli bra. Men jag blir inte det. Okej. Vänta, concealer. Här. Ej, vad snabb du är redan. Varför är jag så jävla blek för? Det tänkte vi bli klara innan 5 minuter, det känns så. Men vänta, ska det bli bra också eller? Ja, jag försöker göra det bra. Hur ser jag ut? Ja men det här kanske blir bra. Jag ser jätteblek ut. Vad har jag, nej men gud, kolla. Jag har concealer till hela fucking ansiktet. Näsan, okay. Pannan, hakan. Nej men alltså, nu ska jag göra mina ögonbryn, men det kommer bli bra. Jag ser det ser ut. Oh shit. Nej vänta. Okej, det här är ju... Och sluta då! Jag gjorde det för högt upp tror jag. Åh nej. Det sitter på pannan. Oj, jag måste contoura. Contour. Nu ringer det här i bakgrunden. Jag har inte tid att svara nu, Jack. Jag håller på att sminka mig på 5 minuter här. Alltså, varför vet inte jag vart mina ögonbryn sitter? Nej! Contour. Nej fan, det här måste jag skynda mig. Ja men det är lugnt. Det är bara... Det alltså, är 2 minuter kvar! Har du 2? Vänta, var är min ögonbrynspanna? Var är min ögonbrynspanna? Har du tagit min ögonbrynspanna? Nej! Bianca, vad fan? Vänta, var är mitt ögonbryn? Vänta. Nu ringer Jack. Hallå, jag håller på att sminka mig på 5 minuter, jag kan inte prata nu. Va? Jag håller på att sminka mig på 5 minuter, jag kan inte prata nu. Hej då. Vänta, Bianca, mina bryn. Vad har hänt här? Det ser ju fan bra ut. Kan du kolla på mig? Nej men alltså, du träffade ögonbrynet. Ja, ja. Sådär. Åh, jag bröt hela pennan. Vänta. Okej. Vänta. Det här lite. Vänta, jag behöver ögonskugga. Där. Tip of the nose. Andra. Det är fett bra. Och sen så bara, vi kör mörkt läppstift, men vi gör det. Vänta, nej, tiden får inte ta slut. Åh nej, vad har jag gjort? Jag har fan eyeshadow på näsan. Nose shadow, ha. Vänta, jag måste ha eyeliner också. Vänta, fuck. Okej. Men det blir lång tid. Det är, men kolla, det är 1 minut 20 sekunder kvar. Vi har hela dagen på oss. Har vi? Nu kan jag sitta. Jag tänker också. Du har sett jättekul stånd. Jag har inte tid för det här. Åh nej, jag vet inte, min fransar. Highlight. Vänta.
Nej men alltså för fan, jag kan inte ens hålla grejerna. Okej. Alltså det är jättejobbigt när man inte ser. Det är jättejobbigt. Okej, vänta. Det är 47 sekunder kvar, man hinner massor. Jag hinner fan gå och duscha ju. Skitkaxig. Highlight. Nej, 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 vänta. Okej, vänta. Så nu kör vi lite ögonskugga här, det är bra. Det här var det jobbigaste jag gjort i hela mitt liv. Highlight. Och sen har jag en speciell highlight så jag måste göra lite såhär. Fan, det är fusk ändå, vi ser ju här uppe i kameran. Nej, det är inte jag. Det är inte jag. Nej, inte alls. Jag kollar inte, kollar du? Ja, nu är det 15 sekunder kvar. Oh shit, jag har... Sätt in spray, skynda. Jag fick något i ögat. Put it back. Make, fake it till you make it. Här har vi Antonias smink. Hon körde en liten light. Liksom. Go everyday, go to work. Eyeliner. Läppstift. Men han, du sätter på dig läppstift. Dina ögonbryn. Alltså Antonia. Kolla ditåt på riktigt. Alltså, jag ska inte posa samtidigt. Jag kan... I can't even take it. Ja, men det här är min vardagslook. Så här kan du gå till jobbet på 5 minuter. Ja. Okej, so this is Biancas makeup challenge in 5 minutes. We call this, vad fan har du gjort med dina bryn? Bianca, vad har du här, Bianca? Som blod. Fan har du gjort det? Bianca, Halloween är över, Bianca. Men din, jag måste ge din highlight sen då. Eller highlighten och eyeliner sen då helt okej ut. Du tappar en frans men det... De behöver inte sitta helt på. Nej, alltså, det är det som är så fint när det kommer till ögonfransar. Att man kan liksom sätta dem vart de finns. Speciellt när de är smutsiga. Oh yeah girl. Oh my god. Vad har du gjort? Men jag tror fan, jag har inte ens sett mig själv. Åh nej, jag visste inte att mina bryn var så här dåliga. Det ser ut som en 2-åring har tagit en krita i mitt ansikte och bara... Inget att hänga upp i granen. Jag tyckte att vi gjorde det där bra. Ja, high five. Jag vet inte hur jag ska smälta den här sminkningen riktigt. Alltså, undrar vad Jack ville. Jag kan inte prata nu! Alltså om jag ska vara helt ärlig så tror jag att det här kan vara det snyggaste jag gjort hittills i alla fall. Mm, för du har brukar inte se ut så här snygg ut. Nej, absolut inte. Fan vad ful du kan vara när du kommer ut och sånt. Det här var den challengen, det var faktiskt roligt. Den här challengen får 5 av 5 Anto Tortillas, för att det var faktiskt kul. Det var faktiskt roligt. Ja, vi använder ju inte ens all smink vi liksom har tagit upp här. Det var fett kul, nästa gång ska vi göra en sån, fast då kanske man ska ha spegel. Nej, det kanske man ska ha. Eller? Vi ser inte ut såhär egentligen, trust me. Men om du tyckte det var kul, kommer fler tips vilka challenges vi kan göra, det var faktiskt roligt. För Bianca är faktiskt jätteduktig på smink, så det kanske är något så här smink. Vi ska kolla på mig. Bianca, du spottar på mig. Nej. Och i alla fall, glöm inte att prenumerera, likea, kommentera. Jag hatar när folk säger så, det är det värsta jag vet. Ha det bäst, det var kul. Vi ses snart. Hejdå.